Shouldn't, vet jag inte. You can't play the blues snarare. Så det är mer kategoriskt. Ja. Nej, men vad man should och shouldn't. Det där är, kan man komma in på det här? Ska vita överhuvudtaget spela blues? Alltså vita människor. Skåningar uppväxta på landet i Skåne. Har de någonting med blues att göra överhuvudtaget? Det kan man verkligen rumba. Du har haft 30 år på dig att komma på det. Nej, jag funderar fortfarande. Peps Persson är tillbaka på skiva. Det var 7 år sedan sist. Han bor kvar på landet och han spelar fortfarande gammal blues. På den nya skivan tolkar han bluesstandards från 20-, 30- och 40-talen. Allting är precis som vanligt. Känner inte att du har hamnat på sidan av samhället på något sätt? Jo, men det är frivilligt. Nej, men det är klart, jag bor ju ute på landet. Det är självvalt. Jag tycker om att vara ensam och så vidare. Va? Men visst blir man isolerad. Jag kan känna ibland att jag liksom inte träffar folk tillräckligt ofta, kollegor och så vidare. Va? Jag missar kulturhändelser i stan och sånt. Men jag har gjort det valet. När du kommer till stan nu då, kan du gripas av någon slags klaustrofobi eller panikkänsla? Eller? Ja, det gör jag alltså. Nästan varje gång jag kommer till Stockholm och kliver av tåget eller flygplanet va, så får jag snudd på panik. Av alla människor, av allting som händer på en gång. Det är så också när man bor på landet. Som jag gör så har man inte den där förmågan att skärma av och stänga av intrycken som man får när man bor i stan. Så när jag kommer på centralen i Stockholm så försöker jag ju möta allas blick. Och det funkar ju in i Vittsjö där man möter kanske 3 människor. Men när man möter 800 pers på en gång så funkar det inte alls. Vi lever alltså i en förvirrad tidsålder överhuvudtaget. Och det gör det ju svårare också att gå ut och ropa politiska slagord. Va? Jag har ingen färdig politisk modell att presentera för världen. Och dessutom är det väl så att jag vet inte om det finns något riktigt språk eller något riktigt forum för en sån där händelseutveckling. Va? Jag menar, klassmedvetande till exempel verkar ju ha fullständigt försvunnit. Åtminstone om man ser på media och vad som återges. Alltså. På 60- och 70-talet så var ju klassmedvetandet en mycket, mycket viktig del, åtminstone för mig, av den politiska verkligheten. Va? Nu tycks det som om man försöker inbilla sig att man verkligen har lyckats avskaffa klassamhället. Man pratar inte om det längre helt enkelt. Man har sopat under mattan och sticker huvudet i sanden som en struts och låtsas som att klassamhället finns inte längre. Det är ju rent nys. Det är ju lika mycket klassamhälle idag som tidigare, även om det har andra former kanske. Så att att göra politisk musik idag, det är mycket mer komplicerat än vad det var för 20 år sedan. Och kanske måste göras på ett mer försåtligt sätt helt enkelt.
om det ska tränga igenom och nå fram. Har du någonsin haft poetiska ambitioner? Så försöka skriva litterära texter? Eller? Ja, det hade jag som tonåring. Då hade jag väldiga poetiska och litterära ambitioner. Men de har jag övergett för länge sedan. Jag ser mig inte alls som någon poet. Alltså. Jag försöker undvika att bli litterär när jag skriver texter och så vidare. Jag tycker absolut inte att man ska läsa mina texter från ett papper. De är inte alls avsedda för det. Mötte min tösa bil, tänkte jag mig inte för. Nu är vi ihop och mitt liv förstört. Hon skräms detta barn, hon skräms detta barn, hon skräms detta barn, och jag är för ung och död. Hon söt liten sak, hon har ett sånt underbart fejs. Men när hon börjar snacka kan rösten krossa gnejs. Hon skräms detta barn. Hon skräms detta barn. Hon skräms detta barn, och jag är för ung och död. Stämde träff och jag blev försenad. Hon krokna på en kvart. Hennes blåklints blåa blick mörknade till svart. Hon skräms detta barn. Hon skräms detta barn. Hon skräms detta barn, och jag är för ung och död. Jag ringde henne, sa jag är sen, är det kul? När hon sedan öppnar sin dörr så stirrar jag rätt in i en stor pistol. Hon skräms detta barn. Hon skräms detta barn. Ja, hon skräms detta barn, och jag är för ung och död. Så att alltihop egentligen afrikanskt. All modern musik härstammar från Afrika. Helt enkelt. Och det i sin tur handlar om rytm. Där man i Afrika har månghundra, åtminstone just nu månghundra, kanske mångtusenåriga traditioner av att ägna sin uppmärksamhet åt rytm. Och inte bara rytmer, utan överhuvudtaget en rytmisk tidsuppfattning, till skillnad från en linjär tidsuppfattning. Alltså. Vad är det? En rytmisk tidsuppfattning är när man bara uppfattar tiden som en rytm. Som en långsammare rytm än trumrytmerna, men alltså som en rytm. Soluppgång och middagstid och solnedgång, och så samma sak nästa dag och samma sak nästa dag och samma sak nästa månad och nästa år och så vidare. Alltså ett ständigt pågående, ständigt återkommande flöde. Afrikansk tid passar mig alldeles utmärkt, det gör det faktiskt. Om man skulle skrika efter dig på gatan, så här, du din gamla proggare, skulle du... Det skulle vara som att slå in en öppen dörr. Ja, det skulle jag inte bry mig om. Jag skulle verkligen känna stolthet eller skam för det. Fakta på något sätt. Ja. Jag accepterar till och med övervintrad hippie.